Får jag fråga? Ja, ja, bra. Jag vill fortsätta. Det är Hogarth här som är gycklare, arbetsskygg och så vidare. Jag försökte inleda ett förnuftigt resonemang. Ja. Vad kommer att hända med framtidens städer? Jamen, samfundet, alltså. Vi har ju demokrati i samfundet. Och det, der kommer efter demokrati, vill vara anarki. Och anarki, det vill nog vara lite lättare att genomföra på landet än det vill vara i byn. Jo, men det att du är skrullet, det behöver inte betyda att alla andra ska betala regningen för att du ska bo på landet. Vad menar du? Vänta ett tag. Den som slänger cigaretter åt jätterna, vem var det? Ät dem själv. Vem var det? Vem var det som slängde cigaretter åt jätterna? Hand upp, nu. Ät den själv. Okej, okay, fortsätt. Jamen, på hver socialrådgiver, der går der 3 borgerløn, ikke? Og på hver politiker, der kunne blive 10 borgerløn. Jo, men altså, med hvilken ret mener du, at du skal bosætte dig, hvor du vil i Danmark, uden at gøre et arbejdslag, og bare gå rundt i den dressen din og synes, at du er heftig, ikke sant? Så skal du få betalt for det? Jamen, det er da mit politikerdress. Jo, men hvem er det? Det er da, fordi jeg er politiker, så må jeg altså ikke blive. Men hvem er det, som skal betale for det? Det skal vi da alle sammen. Men hvad er der så specielt valgt det arbejde, politikeren snakker om? Alt arbejdet, alle folk, de farer ind til storbyen for at få et eller andet arbejde, der måske 1%, der får noget af resten af den lige... Det kan være bra for dig, at ikke alle i Danmark har den indstilling, for det havde været et jævla dårligt løn på dig. Jeg betaler dig meget i skat. Du tager dig helt fejl af noget, unge mand. Du tager dig. Men det som, kom igen. Det som programlederen spør om, det med hvad med byene i fremtiden, er et veldig interessant spørgsmål. Jeg skjønte ikke så mye av det svaret som kom fra danske venn der, men det spørgsmålet må man ikke stille til en nordmann, fordi for nordmenn er det å bo i byen nesten like syndig som å gå på nattklubben mandag. Så da må man stille spørgsmål til en franskmann, en tysker, eller folkefærd, eller dansker, andre dansker kanskje. Så må man stille spørgsmålet, for det er mennesker, som har haft et naturligt forhold til det at bo gennem generationer. Det er helt streit at være byboer. Her i Norge har vi én by, det er det tilfælde, det er Bergen. Bergenserne er, jo, det er ikke noe, altså Bergenserne er med rette stolt af byen sin, det skjønner jeg veldig godt. De har et mellemeuropæisk, eller ja, mellemeuropæisk forhold til det at bo i by. Som den eneste by i Norge, så er Bergenserne et kultivert byfolk. Bokstavveien, da. Bokstavveien. Nu skal vi ta det här vetenskapliga experimentet. Om vi kunde få fram någon getskötare och en get här. Nej, de hör vad man säger nästan. Då går det bak i ryggen på oss här. Camilla, jag tänkte att du skulle få visa hur man mjölkar en sån här. Jo, jo. Kom nu. Hamsan. Prova lite försiktigt. Vi ska se om det går. Du skämtar inte. Nej, jag är blodigt allvar. Prova nu ska vi se. Ah, den är det en fråga om överlevnad? Du måste ta det här. Men den är äcklig. Är den äcklig? Nej, men jag kan säkert mjölka den här. Prova lite. För överlevnadens skull så kan jag säkert göra det. Prova lite får vi se hur det går. Här kommer alltså en stadsbo som nästan aldrig har sett en get. Och nu ska vi se hur det går här. Vetenskapligt experiment. Jag har faktiskt aldrig sett en get i verkligheten. Nej. Det var det jag sa. Jag vet inte var jag ska börja, men jag tror att det är här under. Ja, nej, men mjölk, det kommer ju från en traktor. Det vet du vad. Men fan, get? Är det här manligt eller kvinnligt? Det är en kvinnlighet. Vi uppmuntrar inte till snusk med djur. Och så får vi väga gränsen. Har du gett upp eller? Se om du har en eller fler. Ska jag försöka? Ja, gör ett litet försök. Vi har en hink där, va? Nej, det finns ingenting där. Jo, där är en pil där. Där är en pil på sidan av den. Där. Putta lite hit. Jag vågar inte. Då sparkar den här. Sparkar de? Ja, klart nu är det. Får jag skål här? Vad skadar. Nej, gud vad äckligt. Det är alltså en norsk nationalrätt, eller jag vill säga, sån här getost som man gör av sån mjölk. Nej, vad äckligt. Jag
Jag kan inte. Okej. Ja. Du kan det där. Nej, jag har aldrig gjort det för. Jag håller det i glaset här. Ja, ja visst. Ja, ser du nå? Kläm lite där. Ser du nå? Vänta, du ska väl... Ja, titta. Nej, det går fan inte. Kom igen, det är inte svårare än onani. Du får inte till. Du får inte till. Håkon, kom här då. Marit. Nu kommer nästa. Ja, ja. Marit, kom här. Får jag fråga alltså, skulle jag vara bättre människa om jag kan mjölka en get? Och så där då? Jag skulle vara det. Ja. Jag säger nej, de säger ja. Då vet jag inte, men då föredrar jag bara vad jag är i sådana fall. Titta hur de här bönderna misshandlar den här geten. Kanon! Tusen tack! Kanon! Mycket bra! Lugn! Ja. Vi snakker så meget om, at hvem der skal bo på landet, og hvem der skal bo i byen. Men jeg vil lige vise et billede her af en indianer fra Amazonen. Nash vil afbryte og vise en billede af en indian fra Amazonen. Det er en affiche. Det findes plads for dem. Og her, ja. Der er altså 10 oliebolag, som holder på at udrute disse indianer i Amazonas. Det er den største folkmord, det største folkmord i hele civilisationens historie. Der findes bare 3% af verdens indianer. Kvar. Og nær nu, altså det, de har været okkuperet i 500 år nu. Og det, som de holder på med i Amazonas, det er, at oliebolagen driver ud dem. Det er bra. Nej. Bra, det skal vi ta upp i et annet program. Ja, ja, vi skal ta upp det så. Det er nesten et løfte. Ja, men så, tak, så vil jeg takke dig ved at udnævne dig. Til Drakkebyens, du skal have, hvad jeg har med til dig. Du skal udnævnes til, at du får det svarte. Du ved. Nej, hvad då? Ved du hvad det er? Det svarte bælte i verbal karate. Tak for det. Det svarte bælte. Tak for det. Verbal karate. Bra, tak for det. Tak. Lysande. Så, kom så. Tak. Apropå juppis, vi talade om det tidigare. Jag tänkte fråga Myrtel Gröde som sitter här. Och tror att juppisarna i stan skulle må bra av att få mocka lite skit i laggården ibland? Ja, jag tror alla hade haft gott av er lite på landet, ja. Mm. Och jag tror vi skulle ha satsat lite mer på landsbygda på distriktene. Inte byggt så många trafikmaskiner i byarna, men hela sörja för att de som bor i distriktet och fick offentlig transport och så vidare. Och Skjervengen snackar om överföringar och subsidier till Finnmark till distriktet, men vem är det som betalar kaffe i Oslo? I storbyarna? Tillfällor i Oslo för exempel. Hver 30 kronor det norska socialbudget går till sosiale problemer i Oslo. Nå må du ro deg ned. For det første så importerer vi de fleste sosialklienter. Så derfor synes jeg... Og for det andre så betaler bilistene i Oslo akkurat 4,5... Hvor var det med bristen på rasism i storstederne, du? Hva sa du? Hvor var det med bristen på rasism i storstederne? Rasismen, det finnes dessverre overalt. Men jeg synes ikke vi hadde med dette å gjøre, men... I sted så sa Skjervengen at det var større sosiale problemer i Storby. Altså, killen taler om innvandrere. Men Skjervengen säger att de importerar alla alkoholister och alla... Ja, då snackar jag om från resten av Norge. Jag tror inte det, jag tror... Jo, hvis du ser jag tror det är miljöer som ger dig till problem. Nej, men alltså... För det är inte tillhörighet, du har inte känsla att någon tar omsorg för dig. Du har inte mänsklig kontakt med varandra. Du manglar totalt fällskapskänslan. Ja. Tillhörigheten som alla med människor trenger. Och på toppen av det hela så får vi
så får vi besøk av folk fra bygdesamfunn som har blitt frosset ut fordi de er alkoholikere, for eksempel. Tar nærmeste tog til Oslo og blir der og belaster sosialtjenesten. Ok, du, apropos belaste skattebetalerne, hvem er det som betaler politikernes løner? Skattebetalerne. Det er helt riktig. Er det skal være så, tykker du? Ja, det er vanskelig for å se innsamlingsaksjoner. Kanskje vi hadde greid å få til. Nej, men då skulle ju för sig det de som tror på något ska få göra det. Nu är det någon som har pinkat här. Det är inte Skärvängen. Men det är Aschberg. Va? Ja, jag undrar om inte det är dags för mig att börja knyta ihop säcken här som vanligt. Jag har några visdomsord på lut. Jag tänkte säga som jag brukar säga. Stad och land, hand i hand. Stå på!